So this was back in 2023, when I was guiding on Kebnekaise for an outdoor association. We were a small group, each with our own reasons for being there, but united by one single goal: to reach the summit. One of the group kept a diary during the climb, capturing the highs, the lows, and the moments that none of us will forget. You'll hear some of those words throughout the film, and you see them on the screen at the moment. It was a journey of effort, trust, and the kind of beauty that stays with you forever. And this is the story of that climb. I hope you enjoy, and we'll see you in the next video.
fan toppen. Ja, det gör det. Ja, häftigt. How's current feeling? So far so good. So far so good. Hur mår Per då? Det är bara den där carbonara som börjar trycka på lite varje gång. Då gräver nu uppe i gropen. Känner du av carbonaran? Ja, Åt du till middag eller? ja, 3 ägg var lite mastigt. Ja, Men vi klarar oss. Annars känns bra. Annars känns det tipptopp. Gött. Ja, precis. Det är ju snören där. Bergskrabba. Tja! Hur känns det nu då? Nej, jag är taggad. Är du taggad? Ja. Utvilad. Utvilad? Bra kamratskap. Jajamän. Det är rätt hög energinivå i gruppen. Hög energinivå i gruppen? Jajamän. Ja, kanske inte nu när det blir så brant backe, men Ja. lite så har det varit. Jajamän. Det är nice. Jajamän. Ja, det känns bra. Ja. Tack för att du tog ut oss på det här jobbet. Men vi får tacka oss när vi kommer till toppen. Ja, det är spännande. Nej, vilken jävla backe det är kvar nu. Fan vad kul. Fan vad kul. Satfläsk. Nej, var inte det.
konstigt när man har så pepp i armarna. Bra, tack för det alltså. Det var världens högsta bugg tror jag. Ja. Ja, då har vi tagit oss i Nordtoppen också. Yes. Fan vad fränt. Det blev bara vi tre. Ja. Men Det var nu är vi här. Nej, det är inte så farligt. Nej, ja, det är ganska farligt. Ja. Det är en tredjedel av gruppen. Det är en tredjedel av gruppen. Men nu står vi här också. Så det är inte så jävla illa. Är det inte. Det är jäkligt häftigt alltså. Ja. Man kan fan inte klaga. Nej. Nice. Ja, som fan. Helvete. Kolla värdet också. Åka ner. Kebnekaise. Backe! I am back in the game. Don't you have your stuff inside the tent?